Pirata, long time no seen. Idag ska vi på location. Jag ska spela in en ny video. Så häng med. Jäkla coolt ställe jag har hittat alltså. Vi har med oss fotograf, dansare. Vi har med oss det som behövs. Så att häng med på denna dag. Det är inte varje dag man ser ekorrar som leker i buskar och träd. Ja, då ska jag picka upp Claudia i Kungälv. Sen ska vi vidare till hemlig location. Hej! Hej! Roligt! Kul att se dig. Kul att se dig med. Vad gör du? Jag är på väg och ska spela in en fantastisk musikvideo. Härligt! Ja, nu är vi på location här. Gå inte för nära där, för det är lite lurigt. Spela en video. Så att det är lite svalare där uppe också. Kanske man ska filma. Sen här bakom mig så har vi ju lite fåglar och grejer. Mycket spännande grejer. Man får ju mycket idéer när man går där. Här ska man ha oss värsta ravet. Det var coolt. Så det ska vi ha!
Nobody's bothered, nobody's listened. So be a woman. Who is your father? Who are you kissing? So be a woman. You stumble and you fall. So be a woman. Hope that you see song. You need to stop following. Yes, då är vi, ska vi käka lite pizza. Yes, vi är tillbaka till Kungälv efter en fantastisk dag. Vi har varit i öknen i Portugal och filmat. Och det har varit varmt, det har flygit massa sand och vi har skapat konst. Mm, verkligen. Och du har väl varit den konstigaste? Jag har definitivt varit den konstigaste idag. Men du har varit på en solid andra plats. Ja, vi kör på det. Nu filmar jag. Jag filmar inte det. Nähä, okej. Okay. Ja, pizza då efter en härlig dag. Ja, sen ska vi jogga. Mm.